Säger man bara om transaktioner så tänker man sig kanske banktransaktioner, att man till exempel flyttar pengar från en person till en annan person. Men i databassammanhang så används transaktioner till även en del andra saker. Att så fort man har flera ändringar i databasen eller flera läsningar i databasen som hör ihop på något vis, så kan man gruppera det till en transaktion. Vi ska se lite exempel. Men transaktionshantering går även ut på en del andra saker, till exempel hur man hanterar krascher. Vad händer om strömmen går mitt i att man håller på att jobba med databasen? Vad händer om disken kraschar och så vidare? Allt det där hör till transaktionshantering. Men om vi tar det här fallet, vi har en bank, vi har banken. Ska vi flytta pengar från ett konto till ett annat? Ja, hur funkar det i databasen? Ja, förmodligen så har vi en tabell som heter konto. Och så har vi ID-nummer och belopp på det här sättet. Och ID-nummer är någonting. Det är bankkontonummer. Och så har vi belopp. Det vill säga 100 kronor. Och ska vi nu flytta 50 kronor från konto 1710 här till 47 kronor? Ja. Då är det ju två stycken update-kommando i SQL. Jag skriver någonting i stil med update-konton set belopp, eller balans kanske det heter, lika med belopp minus 50. Och här ID är lika med 1710. Ja, då tar vi bort 50 kronor här, så att nu står det 50 här istället. Och sen ska vi ändra det andra kontot också. Och då blir det sett belopp är lika med belopp plus 50. Och här ID är lika med 47. Ska vi göra det här i SQL Server i Management Studio i ett fönster, så får man sätta lite semikolon på slutet så att den kan skilja frågan åt. Det där ger ju förstås den önskade effekten. Men vad händer om, låt oss säga, precis där så går strömmen? Och databasservern stannar. Ja. Sen kommer systemet igång. Och vi tittar i databasen och ser att... Ja, nu står det sådär. Ja, vad är det som har hänt? Not a very good. Inte så väldigt bra. Nej, det har ju försvunnit 50 kronor. Går man sen till kassavalvet i banken och räknar de riktiga pengarna, om det nu var så man gjorde, så skulle man se att det ligger 200 kronor där, men det står bara 150. För att naturligtvis är det så att de här två SQL-kommandorna, de hör ihop. Antingen så ska man köra bägge, eller så ska man inte köra något. Det här med att man kör ett och sen stannar man, om det nu är strömavbrott eller att man tryckte på avbryt eller programmet kraschade eller vad det var för någonting. Så får man inte ha det, utan det här är ju då det vi kallar en transaktion. De hör ihop. Och i de flesta databashanterare, även SQL Server, så kan du då skriva begin transaction där och commit är kommandot för att så att säga spara ändringarna i dem. Nu är det inte riktigt så, för att ändringarna görs
i databasen. Och commit betyder snarare att jo, nu är de här ändringarna som vi har gjort, vi vill att de ska vara kvar. Commit på engelska betyder ungefär att nu har jag bestämt mig för någonting. I am committed to do this. Och hur kan databashanteraren klara av det här? Strömavbrott mitt i. Ja, det går att göra på lite olika sätt, men det vanliga sättet är att man har en loggfil. Alltså förutom att man ändrar i själva databasen så har man en loggfil där databashanteraren först skriver vilka ändringar den ska göra i databasen. Och sen när systemet efter strömavbrottet kommer upp igen, man hittar den här databasen och då kan man titta i loggfilen. Där stod det att vi ändrade konto 1710 från 100 till 50. Ja, då kan man ändra tillbaka. Och då kan man då få bort de halvfärdiga ändringarna som transaktionerna har gjort. Och ändra tillbaka till allt blir som det ska. Det där med att antingen ska hela transaktionen göras eller inget alls. Antingen alla ändringar eller inga. Det brukar man kalla att transaktionerna ska vara atomära. Och atomära betyder ju odelbara. Antingen hela transaktionen eller inget. Sen finns det några andra egenskaper här som man brukar förkorta med ACID. Om man talar om ACID-transaktion. O:et står för atomär. C står för consistency preserving. Det betyder att om databasen är i det man kallar konsistent tillstånd före transaktion, den har inte några inre motsägelser, och då ska den också vara det efter transaktion. Och det betyder ungefär att integritetsvillkor ska upprätthållas. Till exempel en sån sak som att primärnycklar, ja, om jag inte har några dubbletter före transaktionen, då ska jag inte ha några dubbletter efter transaktionen. Det vill säga att databashanteraren håller koll på att man inte gör den typen av ändringar som skulle förstöra konsistensen i databasen. I:et står för isolering. Det ska vi titta lite mer om sen, men det handlar om att om man har flera samtidiga transaktioner som jobbar med samma data, så ska det inte bli så att de på något vis skriver över varandras data eller läser varandras halvfärdiga data på dumma sätt. Man isolerar samtidiga transaktioner från varandra. Det ska jag prata om också. D:et står för durable. Eller på svenska hållbar. Vadå hållbar? Jo, när man har gjort commit och avslutat transaktionen, då ska ändringarna också finnas kvar. Även om strömmen går precis efteråt. Och det där är något som man kan åka ut för i en del andra sammanhang. Säg att man sitter och jobbar i ett vanligt program som går. Och så skriver man lite ändringar, man skriver i sitt dokument och så går strömmen. Ja, vad händer med det man har skrivit in? Ja, hade man tur så kommer man ihåg att spara. Eller att någon autosparfunktion var igång och sparade grejerna. Men risken är att grejerna försvann, det som man har skrivit. Så vill vi inte ha med databaser. För tänk att jag tar min spargris och så går jag till banken. Och så slår jag under spargrisen, ger dem mina 47 kronor. Och så lägger de till på mitt konto här nu så att det står 147 där. Och sen går jag ut från banken och så blir det mörkt för att nu gick strömmen. Och då vill ju inte jag att mina 47 kronor ska ha försvunnit. Utan transaktionen är genomförd, då ska den vara hållbar, den ska finnas kvar för livet. ACID. Till och med om disken som databasen ligger på kraschar, så vill jag att mina 47 kronor ska finnas kvar.
transaktioner ska vara hållbara till och med då. Ja, men kan man också komma ner? Ja, vi har ju dels backup. Man får se till att ta backup på databasen lite då. En reservkopia som man bär iväg någon annanstans. Den backupen kanske togs i natt. Men nu kraschade disken med alla ändringarna som jag hade gjort sen i morse. Ja, ett sätt att fixa det är att använda den där loggfilen. Om jag tar min backup från i natt, då återställer jag databasen till hur det såg ut i morse. Och sen har jag en loggfil med alla ändringar som har gjorts. Ja, om jag går igenom den loggfilen, då kan jag ju få med alla ändringar som är gjort i databasen sen i morse. Under förutsättning förstås att inte loggfilen låg på samma disk, den ska förstås ligga på en annan disk. Som alternativ till commit så kan man säga rollback. Och det betyder då motsatsen till commit, det vill säga att ta bort alla ändringar som vi gjort. Det vill säga den går igenom allt jag har gjort sen begin transaction och gör undo på alla ändringar. Kräver igen då att man har den här loggfilen, alternativt att man jobbar på något vis internt i databasen med flera olika kopior. Och det här funkar ju automatiskt. Jag skriver begin transaction, commit och rollback. Det är allt jag behöver göra som användare eller programmerare. Databashanteraren sköter alla de här grejerna. Vad händer om man inte skriver begin transaction? Ja, då är det auto-commit, det vill säga man gör commit efter varje SQL-kommando. Om man vill så kan man se det som att varje kommando blir en egen transaktion. Okej. Vi ska titta på hur detta fungerar. Det går nämligen att prova det i när projektet kommer igång igen. I SQL-server. Man kan köra två stycken management studio och har då man simulerar två användare som jobbar med samma databas. Och låt oss se om jag kan. Jag startar management studio. Connectar. Det var min ena managementstudio och så startade en till. Connectar där också. Ska vi göra dem så smala så att de får plats. Här har jag Thomas exempel på databasen. Och om jag skriver en ny fråga här så kan jag. Jag har en tabell från igår som heter konto. Nej, det heter inte. Vi får göra det. Jag skriver create. Och vi kallar det konton med id integer not null primary key och belopp. Vi säger not null på den också för att det är inte så meningsfullt på ett bankkonto utan någon uppgift alls om hur mycket pengar som finns. Så. Och så kör vi. Och så kan vi göra en ny fråga till. Det fanns redan. Vad gjorde jag?
Skrev inte jag alldeles nyss. Select stjärna från kod. Vi testar det. Vi lägger in lite data. $17,100. Och sen skriver jag select stjärna från konto nu här för att se att det blir rätt. Ja, nu har jag tabellen där som heter konton. Som innehåller två bankkonton här med 100 kronor på varje. Och det vi ska göra nu är att titta att man kan se den även i den här andra instansen. Select stjärna från konton. Och så kör vi. Ja, samma data ligger där för att det är ju samma tabell i samma data. Så jag kommer åt den från två ställen. Men tillbaka till den första transaktionen. Eller den första klienten ska vi säga. Nu ska vi göra en transaktion. Om jag bara skriver, låt oss säga update konton set belopp lika med belopp plus 1 och ID är lika med 1710 och kör den. Och då kommer du ihåg att jag sa att det var autocommit, så att kör jag den här igen i den andra, ja, då står det 101 där på beloppet, det vill säga det blev committat direkt i databasen. Men om jag gör en transaktion av det. Så först då, begin transaction och sen lägger vi till en krona till på beloppet här, på konto 1710. Och så kör jag det där. Och så går jag till det här fönstret och så kör jag execute. Och ni ser, man får inget svar här. Och här nere så tickar tiden fram som det tar att köra frågan. Det vill säga, den andra frågan får vänta. Den andra klienten väntar. För det som händer är att databashanteraren använder lås. När en transaktion håller på och jobbar så sätter den ett lås. Jag ritar ett litet hänglås här. Och i och med att den har låst beloppet här på det kontot, ja, då får andra transaktioner vänta tills den är klar, tills man säger commit. Och det kan vi göra. Så. Jag får ta bort kommandon här, sen ska vi här nere säga. Här säger jag commit. Och nu kommer du se när jag kör commit-kommandot här att här borta kommer den frågan att fortsätta köra. Ja, då fick jag fram 102 där också. Låsen kan gå lite olika. På riktigt så till att börja med så skiljer man på olika typer av lås. Man kan ha läslås och skrivlås. Om en hel massa transaktioner bara ska läsa data från databas, de ska inte ändra någonting. Ja, då kan de ju göra det samtidigt allihopa. Det blir inga problem med det. Däremot, om någon transaktion ska ändra i databas, då vill man ha ett exklusivt lås så att bara den kan jobba i databasen samtidigt. Och det är det man kallar skrivlås eller exklusiva lås.
Sen finns det mera typer av lås, läslås med intentionen att sen uppgradera till skrivlås och så vidare. Och så kan man också ha det man kallar olika finkornighet på låsen. Allt ifrån att man låser kanske en enda rad till att man låser hela tabellen eller hela databasen med alla tabeller. Och det lättaste och mest, eller enklaste, det är kanske att låsa hela databasen. För gör man det, vad händer då? Jo, då kan bara en transaktion jobba i databasen åt gången. Det är ett sätt att, som man säger, serialisera transaktioner. Man lägger dem efter varandra. Å andra sidan så har det en nackdelen att ja, då är det bara en transaktion åt gången som kan jobba i databasen. Om det är så att många transaktioner jobbar mot databasen men med olika data, ja, då skulle det inte göra någonting att de jobbade samtidigt. Och då skulle man vilja ha lås istället på så små delar av databasen som möjligt. Å andra sidan så kräver det att man jobbar med fler lås. Jag ska jobba med flera rader, då måste jag låsa alla rader. Så att det finns en avvägning. Men allt det där sker normalt i alla fall internt i databashanteraren. Man skriver sin begin transaction och sin commit och så sköter databashanteraren SQL Server allt det här åt. Okej. SQL Server nu en av de databashanterare som har ganska avancerad hantering av transaktioner. I en del andra system om man jobbar i MySQL eller så, och då kanske det bara finns begin transaction och end transaction eller commit. Men i SQL Server så har vi möjlighet att göra ganska många olika saker här. En sak som man har möjlighet att göra det är nästlade transaktioner. Say
Och så kallar jag det någonting, till exempel halvvägs eller så. Och så kan jag jobba vidare. Och nu så kan jag göra rollback. Inte bara tillbaka till början, utan kan jag göra rollback halvvägs. Det vill säga, då letar de rätt på save-punkten och så tar den bort de där ändringarna som var gjorda sedan den spårpunkten. Det är ungefär som när man spelar spel och så kommer man till något ställe på vägen och så har man en sparpunkt där. Så när man dör sen så kan man backa tillbaka till save-punkten. Det kan ju vara lämpligt om man får prova att göra ändringar och måste hålla på och göra ganska mycket saker innan man kommer på att när det där gick ut. Då kan man backa här och så kan man göra något annat istället i transaktionen. Ska vi prata vidare om isolering? De andra grejerna, då är det ju en transaktion i taget man tittar på. Att de är konsistensbevarande och hållbara. Men när flera transaktioner jobbar i databasen samtidigt, det är då det kan bli en massa spännande fel. Det ska vi titta på nu. Thomas, yeah. Jag tänkte bara på, alltså, när är det man använder sig av save halvvägs? Alltså när man är intresserad av att rollbacka liksom halva transaktionen? Ja, jag hittar på något dumt. Men säg att vi har lite bankkonto. Det här är ingen bra exempel, men det verkar på det. Jag vill flytta 50 kronor till det här bankkontot. Och så gör jag begin transaction och lägger till 50 kronor så att det blir 150 där. Och sen ska jag ta de där 50 kronorna någonstans ifrån. Och då börjar vi här. Och så gör jag en save-punkt, för nu är jag inte klar med den. Ja, 40 kronor. Hur mycket blir det när jag drar bort 50? Det blir minus 10. Nej, nu blir det mindre än 0. Nej, så får jag inte göra. Och då gör jag rollback till den save-punkten precis innan jag börjar hemma här, för att nu står jag 40. Så gör jag en ny save-punkt. Ändrar här. Det blir 0. Ja, men det är okej. Och sen kör jag vidare. Då är jag klar. Då kan jag inte. Ja, det kanske inte var ett bra exempel, men det visar i alla fall att det var ett sätt att använda sig. Det var bra. På riktigt så skulle man kanske börja med att kolla hur mycket det finns. Men det skulle ju kunna vara så att det håller på att ske ändringar i databasen hela tiden. Folk håller på att sätta in och ta ut pengar. Och det bästa sättet att kolla om det just nu finns minst 50 kronor är att faktiskt dra bort 50 kronor och se om det blir minus 10. Ja, isolering mellan transaktioner. Vi ska se några problem som kan uppstå. Vi håller vår kontotabell. Where ID är lika med 70.
Sen har vi en transaktion 2 här. Den sätter in 3 kronor på det här kortet. Det är en bonus från något kort man har. Och de där körs ungefär samtidigt. Och nu är det ju så att för att ändra en uppgift på disken som står på disken, för databasen är normalt lagrad på disk. Vad gör man då? Först måste man hämta in i primärminnet så att man har en kopia av det i primärminnet. Och så räknar man, lägger till 3 eller vad det är. Och sen skriver man tillbaka. Så att en update på det här viset, den kräver alltid minst 2 operationer på låg nivå då, mot databasen. Läs och skriv. Så att det den gör först, läser, och då får vi de där 100 kronorna här. Och så lägger vi till 3, så att det blir 103, och så skriver vi tillbaka. Men ungefär samtidigt så kördes den här transaktionen. Och en update här, det är fortfarande läs, räkna, skriv. Så vi läser 100. Vi lägger till i det här fallet 20 000. Så att det blir 20 100. Och så skriver vi tillbaka. Och vilken kommer först? Ja, det är inte något problem att det skulle kunna bli en krock precis i själva skrivandet. För att oavsett hur databasen gör så, det här sköts av servern, den skriver på disken och själva läs- och skrivoperationerna, de görs i serie. Det är ju inte så att man, om ni vet hur en hårddisk ser ut med ett läshuvud som flyttar sig så här, att man har 2 stycken och så krockar de där. Men det är bara ett läshuvud som flyttar sig. Så att de här kommer inte att krocka med varandra på det viset. Men de görs i någon ordning. Och låt oss säga att den där sker först och sen den här. Så att jag ritar den här pilen lite nedanför och den här pilen lite ovanför. Och vi har en tidsaxel nedåt. Ja, vad händer nu för någonting? Ja, först den här transaktionen skriver tillbaka 103. Så, nej, fel. Det var ju den där som var först. Den här var först. Den skriver 20 100. Och sen den andra transaktionen skriver 103. Så slutresultatet nu är 103. Och vart tog lönen på 20 000 där? Ja, den försvann borta. Och det här var ett problem som brukar kallas för den förlorade uppdateringen. Hade vi haft kvar det här låset som jag hade ritat där, ja, då hade det ju blivit så att först låser den ena transaktionen och så får den andra vänta. Då hade man sluppit det här. Men det är ett problem som kan uppstå. Transaktionerna skriver över varandras ändringar på ett sätt som är lite dumt. Det är ett annat problem som kan uppstå. Det är något som kallas för dirty reads, eller smutsiga läsningar. Vad är det? Jo, ni kommer ihåg det här med att man kan göra rollback. Ta bort ändringar som man har gjort. Om jag nu gör ändringar och sen rullar tillbaka dem med rollback. Vad händer om någon annan transaktion har hunnit läsa dem medan jag höll på och jobbade med dem, men innan jag gör rollback? Ja, då har ju den andra transaktionen läst någonting som sen försvann ur databasen. Rollback backar ju tillbaka
så att databasen ser ut som att den där ändringen fanns inte. Men om en annan transaktion har hunnit läsa den där, ja, då har ju den sett data som sedan försvann. Säg att vi har 100 kronor där och 100 kronor där. Och så drar vi bort 50 kronor här. Och så ska vi lägga till 50 kronor där. Men innan vi gör det så kommer en annan transaktion. Går igenom allihopa. Summerar mängden pengar vi har till 150. Och sen gör jag rollback. Jag tar bort det där. Så att nu står det 100 där. Ja, då har jag den där fel summa. En annan sak som kan hända, det är non-repeatable read. Icke-upprepbar läsning är skrivet non-repeatable read. Det är egentligen samma sak, men utan rollback. Jag har en transaktion som ska summera. Det borde bli 200. Men så läser jag den här. Ja, 100. Och sen, medan jag pausar lite i den presentationen, så kommer någon annan att ändra här. Och sen, kanske den committar så att det är klart och färdigt. Och sen ska jag lite senare läsa det här igen och fråga om jag behöver kolla. Ja, nu står det 150. Det vill säga, jag tittar på samma data i databasen från min transaktion, men det ändras mellan läsningen. Det kan ju vara väldigt konstiga effekter. Sen finns det något som man kallar fantomvärden också. Eller spökvärden. Vad är det? Ja, säg att jag ska summera kontorna igen. Jag vill räkna hur mycket pengar jag har på banken. Och jag kan till och med använda lås. Lås, och så sätter vi igång och summerar. 100, 200, och samtidigt så är det en annan transaktion som skapar ett nytt konto. 5210 med 30 kronor. Ja, vad är summan av bankkonton i min transaktion, den första summeringstransaktionen? Ja, summan blev ju 200. Och jag låste alla rader som fanns. Men eftersom någon la till ett nytt konto medan jag jobbade, ja, det kunde ju inte låsa för det fanns inte från början. Och vad hände då? Jo, summan blev fel. Alltså ett värde som inte fanns egentligen, det dök upp. Det där vill man undvika. Och det enklaste sättet är att kräva att transaktionerna är helt isolerade från varandra. Inget av de här får inträffa. Och det allra enklaste sättet att åstadkomma det här, det är förstås att köra transaktionerna seriellt, det vill säga efter varandra. Det vill man ju normalt inte göra för att då är det bara en transaktion som kan jobba i databasen åt gången. Vi får dåliga prestanda. Så det man brukar tala om är inte seriell körning av transaktioner utan serialiserbart. Eller på engelska serializable. Vad man gör då är att man med hjälp av lås på databasen ser till att operationerna körs i en ordning så att det är ekvivalent på körningssäkerhet. I det här fallet till exempel med fantomvärden, ja, då kan jag låsa hela tabellen.
så att inga ändringar kan göras i just den tabellen. Eller jag kan låsa indexet på något vis, ett intervall. Det där är den strängaste varianten av isolering när man tar sig upp. Serialiserbart. Men det har då nackdelen att även här så blir det lite dålig samtidighet. Jag har flera transaktioner som kanske skulle kunna köra samtidigt utan att det blir några krockar. De får i alla fall vänta på varandra. Så i SQL Server så kan man nu ange olika isoleringsnivåer. Förutom serialiserbart så finns det repeatable read. Ja. Den garanterar då förstås att man har repeatable read här. Att man inte kan läsa samma data och få olika värden. Det är ett lite lösare krav än serialiserbart. För där kan man få sådana här fantomvärden. Läser jag 1710 så ska det alltid ge 100. Men det kan dyka upp nya poster som inte jag sett förut. Så repeatable read ger lite bättre parallellitet i körningen. Så fler transaktioner kan göra samtidigt. Men jag kan få lite problem då, till exempel när jag summerar bankkonto på det här sättet. Sen har vi read committed. Ja, då får jag läsa, så fort en transaktion har committat så får jag läsa den transaktionens data. Och då har jag inte repeatable read. Så jag läser här 100 och sen kommer en annan transaktion in och ändrar och committar, och sen nästa gång jag läser, ja, då står det 150. Så read committed är ännu lite lösare isolering. Och allra sämst då, read uncommitted. Då får jag läsa halvfärdiga ändringar från andra transaktioner. Och då kan jag även få förlorade uppdateringar. Strängare isolering skriver jag där uppe och lösare isolering. Men bättre pressanda för att fler transaktioner kan jobba parallellt. Och det där kan man då ange. Man skriver set transaction och så här isoleringsnivå. Till exempel serialized. Om man vill ha bästa isolering. Och är det bankkonto man jobbar med? Ja, då är det förmodligen det man vill ha. Är det däremot antalet views på en YouTube-video? Ja, om man tappar bort några stycken här, det spelar inte så stor roll. Däremot så har vi en miljard användare som sitter och jobbar med, eller jobbar med. Titta på videon. Och då kanske man vill ha read uncommitted. För att det ska vara så bra prestanda som möjligt. Hur är det med isoleringsnivån Snapchat då? Den är en mellanvariant. Den garanterar också serialiserbarhet. Man brukar skriva den här. Den, vad den gör är att den jobbar med kopior på datat. Så att om jag gör en ändring så kommer jag i min transaktion att ha en kopia som är andra transaktioner jobbar med originalvärdet. Så snapshot är ett sätt att jobba med flera versioner av samma data. Nu hade jag tänkt prata om Devlog också. Kan vi ta 3 minuter till? För det är en sak som är viktig att känna till, att
De här låsen, det är ju jättebra. Men det kan orsaka det. Säg att två transaktioner jobbar med samma data. Här har vi symbolen för databas. Och så har vi Kalles konto här. Och Lottas konto här. Och Kalle har 100 kronor och Lotta har också 100 kronor. Och bägge vill nu ge bort pengar till varandra. Kalle vill ge bort pengar till Lotta. Här är Kalle. Här är Lotta. Och hur gör de då? Ja, Kalle tänker ju att jag börjar med att... Eller Kalle tänker inte alls. Kalle skriver begin transaction. Och sen är det SQL Server som tänker. Den tänker att vi låser Kalles konto först. Och sen ska vi låsa Lottas konto så att vi håller på. Lotta är borta. Tänker att jag börjar med att låsa mitt konto. Och sen låser jag Kalles konto. Så Lotta låser här. Nu har Lotta det där låset. Och Kalle har det där låset. Sen skulle ju Kalle låsa Lottas konto här också. Så Kalle får vänta på det låset. Och Lotta i sin tur väntar på det låset. De har låst varsitt lås. Och väntar nu på att den andra ska släppa sitt lås. Och när kan man köra vidare? Aldrig. Aldrig, precis. Och det där är det. Det där kan man få, och det som händer då är att SQL Server avbryter en transaktion och gör rollback på den. Och sen kan man köra vidare. Den andra transaktionen. Så att hela tiden när man jobbar med lås i databasen, man sätter en isoleringsnivå som är högre än read-on committed. Då får man vara beredd på att ens transaktion kan plötsligt bli hjärnslag. Ungefär på samma sätt som ens transaktion kan avbrytas när strömmen går. Och det finns lite saker för att undvika det. Jag ska nämna ett par. Ett sätt är att hålla sina transaktioner korta. För då är det inte så lång tid som någon annan transaktion kan råka komma in här och låsa samma sak. Och vad man absolut inte ska göra, det är att låsa data och sen låta användaren mata in någonting. Så transaktionen har låst saker. Och sen står och väntar på användaren. När man ska boka biljetter på Filmstaden, då har man 8 minuter eller någonting på sig att bekräfta att man köper just de här två platserna här i mitten. Men det som händer där, det är att man har flera transaktioner. Först är en transaktion som markerar de här platserna som en sorts preliminärbokning. Och sen gör det på mitt. Och att när jag sitter där och funderar på om jag verkligen beställa de här biljetterna, och då är inte saker låsta i dem. En annan sak man kan göra är att låsa allting i samma ordning. Om både Lotta och Kalle hade börjat med att låsa Kalles data, ja, då hade det ju inte blivit någon där. Och hur gör man det? Jo, det är att göra ändringarna i samma ordning hela tiden. Till exempel att man alltid börjar med att ändra kontot med det lägsta kontonumret. Då blir det samma. Och förstås, har man riktigt låg isoleringsnivå vid ankomming, då minskar ju också chansen till det. Och jag ska säga att default, om man inte säger någonting annat, det är read commit. Default isoleringsnivå. Okej, okay. Då är det.